spelet som tagit sitt namn från originalet som kom redan 1985 till ett antal olika plattformar. Jag själv lirade till Nintendos 8-bitars maskin. Jag fann spelet svårt på den tiden, men jag var ju bara ett barn. När jag såg att det skulle komma en uppföljare blev jag genast lite ivrig och mina barndomsminnen kom tillbaka. Jag började nu nynna musiken och tänka, fan vad kul det ska bli att lira det här igen med modernare grafik. Spelet utspelar sig på en rysk bas och där man ska stoppa en galning som gjort en kraftfull kärnvapenmissil med en überkraftfull materialet Elysium. All handling i spelet utspelas i pratbubblor, så det blir en hel del text att läsa om vi följer den brutalt dåliga handlingen. Jag tappade intresset ganska fort och det blev att man hoppade över de konversationerna när de dök upp. Med en sådan kass handling hoppades man på ett klart bättre gameplay. Man kan spela spelet på två sätt. Det ena är att smyga runt och det andra är full fart framåt röj. Jag körde inte mycket smyga runt för det tog tid och var tråkigt och fyllde inte så mycket funktion mer än att man fick lite högre poäng. Speciellt när en full fart framåt röj var lika lätt och mer effektivare och man fick ett snabbare gameplay. Kontrollen är under all kritik. Den är oprecis och karaktären hoppar inte alltid fast man trycker. Dålig kontroll är oftast ett signum på ett uselt spel. Precis så som i det här fallet. I spelet så har du i princip bara en kniv till ditt förfogande. Det handlar alltså om att sticka kniven i sina fiender för att ta sig fram. Ibland får man tag i andra hjälpmedel som raketgevär, maskingevär, handgranater, eldkastare med mera. Fast alla har begränsad ammunition. Det ger en viss variation, men ytterst liten. Spelet tar runt 3 timmar att klara och det utsätts inte för någon utmaning på grund av att spelet är för lätt. Och för 800 Microsoft Points som det kostade på Xbox är på tok för dyrt för sådant utsett spel. Det enda som du har gemensamt med originalet är namnet, så bli inte lurad på något retrospel som man kan tro att det är. Jag säger, håll er undan från den här skiten. Betyget hamnar på underbara 2 av 10.